välkomna till det andra avsnittet av Öppna kanalen Närkes ungdomsprogram Neon. Sen vårt första program så har det hänt en del saker här i stan. Politikerna har bestämt sig för att lägga ner Rudbecksskolan, vilket jag som för detta teknist givetvis tycker är tråkigt. Men kvällens program ska inte handla om det här ämnet, utan ikväll ska det handla om skolmat, vilket är ett ämne som då berör alla gymnasieelever. Gäster i studion blir Siw Persson och kostchef för gymnasieförvaltningen Bo Karlsson. Och allra sist i vårt program ska vi även ha lite underhållning från en artist som precis har släppt sin andra platta som heter John Bark. Vad är din bästa maträtt? Bra fråga. Jag gillar sån här snabbmat, men makaroner och köttbullar är helt okej. Vad är din sämsta maträtt då? Ärtsoppa. Fisk. Fisk. Korv. Fisk. Fisk. Tacos. Fisk. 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 Ärtsoppa. Soppor och sånt. Potatis och fisk. Får du något av det här i skolan någon gång? Japp. Båda två? Ja. Nu har det blivit dags att ta in kvällens första gäst i studion. Och det är en kvinna som har ett av Sveriges mest omtalade yrken. Och nej, hon är inte politiker, utan hon är mattant. Välkommen till studion Siw Persson. Hur kommer det sig att du valde det här yrket? Ja, det är en lång historia. Det var så här att först från början så jobbade jag på Alningsskolan. Och sen, då var Alningsskolan landstinget. Sen då gick landstinget, tog kommunen över. Och då var det att de prioriterade att de tog bort lite folk från Alningsskolan. Och då sökte jag jobbet på Tullingsskolan. Och det var 16 augusti 1999. Mm. Fast du jobbade samma arbetsuppgifter? Nej, då städade jag. Okej. Vad tycker du har varit roligast då? Att jobba i kök eller som att städa? Både och. Du har fått kontakt med elever både när du städar och som i köket. Så det är, just den här kontakten med elever är väldigt underbart. Så det är roligt. Du är inte bara mattant utan du är mamma, du är kurator och du är lite allt i allo. Kan du beskriva hur en vanlig arbetsdag ser ut för dig? Ja, då börjar jag börjar nu 10:30 då, och kör till 3:00 eftersom jag är halvt sjukskriven. Och då är det att jag går in, vi har roterande schema. Så ena dagen står jag i disken, andra dagen i groven, tredje dagen urplock. Sen fjärde dagen är jag som en löpare. Och sen står jag i stora baren och kafeterian. Och nu pratar du lite yrkesjargong, vad innebär de här arbetsuppgifterna? Ja, om man säger jag står i stora baren, då står jag och delar ut maten. Så att alla får sin mat. Och sen när jag är löpare, då springer jag runt så att hela matsalen har fullt med mat. Så om det fattas mjölk eller ketchup eller någonting som fattas, då servar jag alltså barerna med det. Och när jag står i disken, då står jag och diskar alla tallrikar. Och sen när man plockar upp, då plockar jag upp alla tallrikar. Och sen i groven är ju då alla plåtarna som man diskar. Så det är det som det är min arbetsuppgift. Och vad tycker du är roligast med jobbet? Det är ungdomarna. Och hur tillagas maten till eleverna? Vi lagar maten, mycket lagar vi själva. Vi har stora fina kök som vi lagar. Men köttbullar och pannbiff och sånt, det kan vi ju inte laga, det går ju inte. Brukar personalen äta samma mat som eleverna? Ja, absolut. Har du någon egen favoriträtt? Ja, det är svårt. Jag tycker om all mat. Utom surströmming. Fast det får vi inte i skolan. Nej, det är väl doften där kanske.